En man som står på en balkong och han skriker så desperat så att min första tanke när jag ser honom är att han kommer att hoppa om inte han får hjälp väldigt snart. Men på innergården var det flera hinder som gjorde att det var omöjligt att använda höjdfordon. Vi får ju loss våran stege ganska fort från biltaket då, men sen börjar ju problemen när vi ska in på gården. Där har de ett midjehögt staket med vassa stålpiggar upp till då. Och det finns ingen grind till det här staketet heller. Vi får konka fram utemöbler som vi hittar där och ställa mot staketet och ta oss över med hjälp av dem. För en kvinna och hennes två barn som befann sig på fjärde våningen var situationen annorlunda. Det kändes inte som något alternativ att börja ropa åt dem att klättra ner själva. Och plus att de var tydligt rökpåverkade. De skrek flera gånger att de inte kunde andas. Och de lutades ut genom fönstret för att få ordentligt med luft på grund av rökutvecklingen inne i lägenheten som de var i. Totalt evakuerades 34 personer. Många kunde ta sig ut själva eller med hjälp av rökdykare. Men för 9 av dem var stegutrustning den enda utrymningsvägen. Det skulle behövas till någon toppsäkring av någon slag då. Men hur skulle man fått upp den när vi inte hade höjdfordon? Det är jättesvårt att hålla på och försöka trä på sele på henne.